när man går film så får man träffa andra människor som går film. Och då lär man sig mer om film. Det är positivt. Man knyter kontakt. Man slipper vara så här weird och bara, oh, hej, har ni sett den filmen? Och bara, vem är du? Exakt. Bort från mig. Träffa folk som tycker som en själv. Det är kul. Hemma är man största filmnaden. Sen så kommer man hit så är man en av de liksom minsta filmnaden. Exakt. Ska vi prata? Om du går filmlinje kommer det vara filmreferenser hela dagen. Ja. Man får åka till Berlin. Det är bra. Det är också bra. Det är väldigt kul. Mm. Se många filmer. Vissa bra och vissa franska. Ja, men gå film. Det är kul. Jag vet inte. Vi har haft kul.